Du, jag tittar på den där resultattavlan där bakom och är nästan lite chockad. Ida Ingemarsson är trea. Åkte snabbare än till och med Johaug sista 2 kilometerna. Vad är det du ställer till? Det är ju kul att man kan chocka en sån luttrad reporter någon gång också. Jag har följt min plan och låt dig skina göra jobbet och försökt fokusera på tekniken. Och jag har ju sagt att jag har känt mig bra sista tiden. Vi ska lyssna mer eller? Ni brukar inte lyssna på mig ändå. Så att... Nej, men det har känts bra. Kul att få till det. Fantastiska skidor och kroppen svarar bra trots 4 race igår. Så att, det var kul. Du blir en dark horse imorgon nu då? Ja, jag får väl vara gubben i lådan. Jag är jokern i leken. Har du koll på totalställningen? Nej. Men du går ut där längst framme? Jaha. Nej, jag har inte så stor koll. Jag tänkte vi tar och njuter av det här en liten stund till. Sen får vi börja fokusera på morgonen. Jag tänkte att du verkar ganska samlad. Det är första pallplatsen i ett distanslopp. Så du studsar inte omkring här och jublar ändå. Det kanske har med åldern att göra. Det är bra. Lycka till imorgon. Tack.